Du är det sista chansen. Jag vet. Nu ska man hämta ut allt du har. Och så satsar man på att man finner det ena guldäget. Ja. Okej. Det var liksom min tur till att vara sån stolt föresatt liksom. Jag vill prova igen det. En gång, en sista. Har du glömt vad som hände med oss förra året? Du kommer til å ødelegge hele dritten her. Du kommer til å rasere alt som vi har bygd opp sammen.